Ja, då är vi live. Välkomna till Svenska Araber, mitt namn är Hisham Kane. Då tänkte jag att vi chillar lite, lite nyheter, lite popkultur. Mortal Kombat är ju min grej, jag gillar det. Följt det sen det första. Nu har kommit någon Invasions Season 3. Jag har inte sett den här, så vi kan väl se det tillsammans. Sub-Zero who attacks us, which is nothing less than to transform our timeline into a frozen hell. Since arriving in... Ja, nu ringer Simon. Hej Simon! Hallå? Tjena! Tjena, du, jag är på stream, så kom dit istället. Jaha, okej. Kom till Discord. Okej, jag ska se. Jag kanske. Ja, jag ska se. Okej. Testa. Okej, ha det bra. Okej, hej. Hej, hej. Hej. Så, vi får se om han kommer in. Jag går in på Svenska Araben. Ja. Kan bjuda in honom. Kanske ta en. Jo, där är han ju. Lägg till vän. Han är inbjuden. Okej, vi får se. Ja, men tjena! Hallå? Tjena, hör du mig? Nu hör jag det. Helvete vad högt. Vänta lite. Se om jag kan... hörs jag bra eller för högt? Ja, eller? Nej, du hörs väldigt bra för mig. Ja, nice. Ja, nej, jag tänkte man skulle gå in på det här Ukraina-Ryssland sen. Hur det går. Okej. Okay. Jag har inte följt det så noga, men det var ju en ukrainare som bodde hemma hos mig förra veckan. Ja. Han sa att han vill ge sig. Vad sa han? Han sa att de kommer aldrig till att ge sig. Vad fan gör... Han hatar ryssar. Ja, okej. Okay. De kommer aldrig kapitulera. Vad fan gör han i Norge? Han var ja, just det. Han var inte med. Nej, jävligt enkelt. Jävligt enkelt. Ja. Jag kommer slåss till sista man. Vad gör du här? Jag tjänar pengar i Berlin. Mm. Exakt, ja, exakt. Men han hatade ryssar. Han snackade så här, han sa ryssar har ingen egen kultur. De har tagit allting från Ukraina. All kultur som är deras är vår egentligen. Det var mycket så här, så jag bara, ja, kanske. Jag vet vad. Jag ska inte säga att jag är en expert. Jag plötsligt gör den ignorant, så jag ska inte. Men jag tror det var tvärtom. Alltså jag vet inte, jag tänker Ukraina är ju ett land som det är lätt att bo i eftersom de har ju så mycket bördejord. Så det är säkert att det har varit en högkultur där, men det bara känns som en sån grej som man ska säga att när man hatar den andra sidan ska man säga att de har ingen kultur och bla bla bla. Ja, precis, för att det finns ju folk som säger att araber har ingen kultur och bla bla bla. Så du vet, jag vill inte vara den här ignoranta som vill säga att shit, innan Sovjet, du vet, för jag vet inte så mycket om det området innan. Nej. Men okej, vad har du för kultur i kön? Ja, men alltså, kolla, algebra. Ja, men inte du, jag menar du som person. Ja, nej, inte jag som person, men du vet, vi säger mitt, vad jag nu ser ut att komma ifrån. Jo, men vad firar din familj egentligen? Ni firar inte jul? Ni firar nyår, gjorde inte det? Ja, alltså kolla, jag firade jul när jag var liten. Och sen, ja, så att jag hade julgranen, en plastgran, men ändå en jävligt nice julgran. Mycket dekoration. Alltså så här, de gjorde det ändå till en väldigt fin gran. Och jag saknar att se den. För det var vissa saker som man pysslar från när man var liten och whatever. Jo, men det är kul. Vi har köpt gran också nu. Det är ganska kul att ha hemma. Det är fint att ha i stugan. Liksom. Ja, Nathalie, jag har gjort en gran här hemma också. Ja, så fint. Ja, men det var kul att höra. Vad mer hade ni för traditioner i er familj? Ja, men då... Ja, det hade vi. När jag var liten. Ja. Men sen, du vet, alltså, jag tror jag bara kom ifrån allt det där för att typ som det här med alltså just att vi hade ju inte något religiöst över julen. Det var ju bara mer en tradition. Men vi käkade ju alltid så här god mat tillsammans och så. Sen hade vi ju presenter som vi ställde delade ut. Det är ju det många svenskar gör också. Ja, precis. Nej, det är lugnt. Men sen kanske vi delade ut, vi sa så här, min morsan bara, men jag fyller år där vid nyår, så kan vi inte bara fira allting vid nyår? Och så är det, du vet, jul och nyår på under nyår. Ja, alltså det var lite lättare. Det var lite lättare under julen. Och sen på nyår är det riktigt festande liksom.
Men tror du dina föräldrar firade jul innan de kom till Sverige? Nej, det gjorde de inte. Nej, så det är en tradition de tog upp. Det är en tradition de tog upp, och de tog upp det också för de såg att vi verkar, alltså de ville ändå ge oss den svenska kulturen också. Alltså, du vet, allting var ju så stämningsfullt på julen, speciellt ja, i Gränna. Du vet, och då ser man också hur vi kanske kände oss så här ja, men du, ledsen om inte vi skulle få fira sånt heller. När alla andra får göra det. Ja. Nej, det är fint det. Alltså för ja. Barnen då egentligen. Ja, absolut. Jag fick ju massa goda presenter under julen. Ja. Menar, vad var det? Jag fick någon Transformers. Alltså man får ju massa så här. Det gladaste jag varit, det var ju när jag fick Optimus Prime. Generation 1 är det. Av, som blev en lastbil. Som blev en lastbil. Och en bas. Det där var ganska nice. En bas också. Ja, det kunde bli en bas till och med. Ja, exakt. Och då var jag tror jag var 5 år eller något. Eller 4. Så ja, ändå upp. Jag fick aldrig såna grejer. Jag fick aldrig saker som var våldsamma när jag var liten. Jag önskade bara alltid Turtles. Och alltid stol. Jag fick det aldrig. Ja, det är tråkigt när man inte får det man verkligen önskar sig. Nej, så är det när man har kristna föräldrar. Ja, exakt. Ja, det är tråkigt. Men du, jag har en annan, jag kommer ihåg. Jag vet inte säga hans namn. Men i Gränna, hans familj är Jehovas. Eller vad, jag vet om de är det fortfarande. Men de firar inte ens jul. Nej, och han fick ju inte ens ha affischer på väggarna. Du vet, han ville ha så här Turtles-affischer. Eller, men det var det fick inte han ha för att det var som att dyrka idoler. Åh, det är sorgligt. Så sorgligt. Han blev ju största hårdrockaren sen han blev äldre. Ja. Och ateist liksom bara... Ja, nej, men det kan jag tänka mig. Åh. Det blir förtryckt på det sättet. Men för det skulle också räknas som förtryck. Ja, det gör det. Fast, alltså, menar du förtryck som att du inte får dejta vem du vill? Ja, alltså, jag tänker... Ja, alltså, det där är ju en... Det tycker jag är ju till och med en mer extrem nivå. Jo, det är det jag menar också. Det finns ju olika former. Det gör det ju. Men jag menar om man skulle räkna som förtryck av... Om någon säger så här, har du blivit förtryckt av dina föräldrar? Och du vet, någon gång kanske dina föräldrar sa så här, de såg att du började bråka mycket när du var tillsammans med en elev. Och därefter så får du höra liksom hur ni två tillsammans skapar massa hyss i skolan. Och då pratar läraren med dina föräldrar och säger till slut till dig, jag vill inte att du umgås med honom under skoltid. Och då så ställer någon fråga till dig sen, känner du dig förtryckt av, har dina föräldrar sagt till dig någon gång att du inte får hänga med vem du vill eller något sånt där. Och då bara, det är sant. Ja, jag fick inte hänga med Stefan. Jo, men det är ju mer när du är 15-16 kanske och du får inte umgås med någon av andra könet. Det är väl mer sådana saker. Men allting är ju grader av förtryck. Att du inte får äta glass varje dag, det kanske också är en form av förtryck. För ja, du vet om du är en sån här riktigt spoiled fat kid. Ja. I want my ice cream! Ja, du vet sådär, mommy! Ja, stop oppressing me. exakt. Så vi hade fat fuck när vi. Ja, exakt. Ja, nej men nej, allt är väl grader. Men nej, ja, man kan nog slå tillbaka extra hårt om man inte får det man vill när man är barn, det tror jag nog. Ja, jag tänker du vet vissa kanske, du vet, man gör de här undersökningarna, menar jag, hur vet vi vilken bakgrund den här människan har som har sagt vad om vilket typ av förtryck den har blivit utsatt för. Det framgår ju inte riktigt i detalj. Eller hur? Men alltså, jag tänker du får ändå läsa om det, om vi nu ska prata om förtryck med liksom sån hedersförtryck som man säger. Ja. Du får nästan ta och läsa en studie innan du kan kritisera dem, tror jag. Ja, alltså jo, men du vet, jag och du gick igenom det där lite och vi blev inte klokare av det. Ja, alltså, det var ju massa. Det var 300 sidor. Jo, men kolla här. Jag säger inte att det inte finns. Jag snackar om att, du vet, om man säger... du har inte sagt det här påståendet. Men det finns de som säger att majoriteten av hedersförtryck sker du vet, genom religionen. Exempelvis. Att det är största anledningen bakom det. Vissa säger kultur. Och vissa säger du vet, och vissa säger att det här är representerat för Mellanöstern, men också, men då undrar jag, hur kan man veta att det är representerat för Mellanöstern, just om att och sen vilken typ av förtryck snackar vi om nu, om är det kvinnomisshandel vi pratar om, är det exklusivt för folk från Mellanöstern? Nej, men det är nog väldigt få som säger att det är exklusivt för Mellanöstern, tror jag.
Jag har nog aldrig Nej, men jag tror att ändå folk är så nyanserade överhuvudtaget. De bara drar ju bara en bred pensel över det. Ja, och kanske, så gör det slutsats. Alltså jag tycker vänstern gick ju till och med ännu längre på 90-talet när hon Fadime. Hon var ju pratade i riksdagen. Och direkt efter hon hade pratat så gick det upp en från Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet sa så här att ja, det här är exakt samma förtryck som jag upplevde när jag var med min tidigare man och så här. Men det är det här jag menar att förtryck är så subjektivt. Och även om ni två svarar samma sak, ja, på att ni blir förtryckta av era föräldrar, så kan det ju fortfarande vara två helt skilda berättelser där den enes förtryck är alltså jag skulle säga liksom riktigt hård förtryck. Ja. Och den andra är kanske, du vet, som vi säger, det är spoiled brat som inte får sin ice cream och svarar ja på samma fråga. Men alltså, om jag bara tänker så här... Om man kommer från ett ställe som kanske Afghanistan där staten inte är så stark och det finns så mycket liksom, klaner styr, där liksom släkten styr. Ja. Jag tycker inte det verkar konstigt att det då är en starkare hederskultur där. Alltså om man bara tänker på det utifrån ett sånt perspektiv. Inte om man tänker på... Men har det inte med statsskicket det är i? Att det finns en sån dålig tilltro till liksom en statlig polis, att det blir bara så här klansamhällen, för man litar inte på att rättvisa sker. Ja, precis. Så att det är liksom, det har ingenting med någon etnicitet att göra, utan det handlar om vad statsskickade. Ja, eller och det blir väl på ett sätt liksom vad man är van vid och vilken, alltså om man säger att det är kultur, så har det också med kultur att göra, vad man är van vid. Jo, men absolut. Jag tänker också att ett statsskick påverkar ju ens kultur också, eller kan väl göra det? Ja, det tänker jag också. Det vore inte konstigt om någon som kom direkt från Afghanistan har andra tankar på din roll i en familj. Ja, okej. Okay. Kolla här. Fine. Jag kan ge dig det. Ja, absolut. Jag kan ge dig att länder som är så långt ifrån Sverige kan vara så främmande och väldigt så här, bakåtsträvande. Och du vet, det finns saker här som är bakåtsträvande för dem och så vice versa. Men jag tycker att bakåtsträvande, det passar bättre in i deras miljö kanske. Ja, men det som man kritiserar, alltså som man kan ha en dålig förståelse. Men du, kolla, jag försvarar inte någonstans att man ska förtrycka på något sätt. Nej, jag vill bara säga det. Jag vill bara säga det för att vi är ändå live nu. Så jag vill ändå bara att man är tydlig var man står någonstans. Ja. För så att inte folk klipper det ur sin kontext. Nej, det är klart. Nej, självklart. Ja. Du vet, men just att man får klä sig hur man vill, och jag tror ju på riktig frihet där. Du vet, alla får klä sig hur de vill, de får älska vem de vill, spelar ingen roll vilken sexuell identitet du har, och är du vuxen så får du väl byta kön om du vill, whatever liksom. Jag kan tänka, när du sa bakåtsträvande, alltså jag kan tänka mig svensk kultur hade funkat väldigt dåligt på många andra ställen. Ja, det hade du kunnat. Du vet, det är också så här, du vet, de här hypoteser om, tänk om det hade varit, du vet, det blir så här parallel universe. Men det är så mycket nyanser som går förlorat, du vet, när man gör såna här hypotetiska. Därför gillar jag mer att man pratar om riktiga exempel hellre. Alltså, det är väl att om man kan hitta ett riktigt exempel, det är nog bättre att man pratar om det. Såna här hypotetiska, att typ som det här med Palestina och Israel, man säger om det hade varit omvänt, då hade alla Israel blivit mördade. Ja, det där är bullshit. Du vet, och det är så här, ja, för det blir sån det blir sån bullshit, ja, men också svårt att bestrida när man pratar om hypotetiska scenarion. Det är ju därför man ska vara... Men så här då, när det kommer till bröder som dödar sina systrar. Ja, grip dem. Tror du att det är majoritet etniska svenskar som gör det här? Nej, men alltså... Kolla här, vad är det här med heder? Jag tänker så här, kvinnomisshandlare i övrigt. Är det inte så att de bara känner så här, your existence insults me! Du vet, och bara ska, du vet, it insults my honor! Du vet, och så bara hitta på så här, hitta på. Men du vet, jag tänker att allt det där är inte det samma källa, att folk kan känna typ på något sätt, byggt upp någon konstig fucking verklighet i huvudet, att en annan människa är ditt ansvar på det sättet att du ska till och med mörda den om den går emot din världsuppfattning.
Jo, alltså jag tror inte att det är, ja, att det här bara, som jag sa innan, jag tror det är väldigt få seriösa som menar att liksom hederskultur bara finns bland folk från Mellanöstern. Men när det kommer till de här mer extrema, när en pappa dödar sin dotter, ja, en bror dödar sin syster, ja, jag tror inte att det är så vanligt bland etniska svenskar. Nej, det tror inte jag heller. Jag tror absolut att det där är inte svenskt. Men jag tror inte det är vanligt bland, ja, Mellanöstern heller, för att säga det. Du vet, kolla här, jag skulle säga att det handlar om gamla kulturer som där man inte utmanat sig tillräckligt mycket när det gäller, ja, gamla. Och sen är det så här, kolla här, det finns inget, du kan inte peka ut ett folk och säga alla ni har det här tankesättet. Det går inte heller. Nej. Men du vet, det finns en. Nej, men man kan nog hitta det i olika länder och kulturer. Samma sak som där, du vet, tvångsgifte. Det är ju också helt sjukt att man tvingar, ja, folk. Men det är ju en minoritet som gör detta. Ja, exakt. Ja. Men däremot om man kollar på de som utför det, så finner man att det är väldigt heterogen. Att det är väldigt liksom samma folk, ja, som utför det. Skulle jag tro, utan att jag är expert på det. Ja, alltså du vet, det här man, du vet, Ahmed, han sa att han kanske skulle komma in. Jag skulle gärna vilja höra hans analys av, du vet, höra, vad kommer det här? Jag är inte hemma nu, så jag vet inte, jag hinner nog inte vara med sig mer. Nej, jag förstår. Ingen fara. Nej, men du vet, om vi skulle gå tillbaka till det här med Ryssland och Ukraina. Ja. Det finns ett klipp. Han var ju nu på någon, vad var det för möte nu? I 4 timmar på Telegraph. Kunde man se det? Okej. Okay. Han pratade om, han fick till och med mötet en AI-version av sig själv. Jo, jag såg du länken för den i chatten. Jag såg, ja, det är lite sjukt ju. Han försökte dra några skämt, men det, ja, nej, exakt. Det är dåligt. Han typ kände väl säkert sig så tagen att bara, jag vet inte vad jag ska göra med det här. Det här är faktiskt insane. Någon gav honom doppelganger. Ja, men han gjorde liksom miner typ med ansiktet så här, när det skulle vara roligt. Så här, så han bara, ja, det finns ingen annan än mig själv. Så här. Och så, ja, så här, lite, han typ, så här, höjde på ögonbrynen för att det skulle vara lite roligt. Men ingen skrattade. Och så gjorde han det en gång till och ingen skrattade igen. Och så han bombade ganska hårt. Det gjorde han. Putin holds first press conference in start of Ukraine war. Här sa han till och med att han kommer inte mobilisera. Han behöver inte det. Men det har han tydligen sagt en gång tidigare och sen gjorde han det ändå. Ja. Men skillnaden är ju att USA och Polen ger ju inte... Börjar vackla. Ja, de har inte röstat för krigsmaterial, alltså en budget till att skicka krigsmaterial till Ukraina. Du tänkte så här att avtalet, du vet, i den här budgetförhandlingen då, att man skulle inkludera Israel, Ukraina och jag tror Taiwan i så här förstärkning av krigsmaterial. Glöm Taiwan, jag är helt osäker. Men i alla fall Ukraina och Israel. Och bara för att Ukraina var med i det avtalet sägs det att då röstade inte republikanerna för det. Aha, okej. Okay. De säger, vi är gladeligen ger vi vapen och så till Israel. Men fuck Ukraina. Alltså det där är så weird. Alltså jag hörde också det så här, jag lyssnade på en sån YouTube-video igår och så bara, ja, Biden har gett typ 10 miljarder mer kronor till Israel. Och så bara, varför då? De döda är redan ganska bra alla redan. Ja, ja. Döda, liksom. Ja. De måste döda ännu fler barn. Ja, de måste döda ännu. Vet du hur många döda det är nu, officiella siffror? 40 000 någonting. Nej, döda säger man 24 500. Jag tror det är mer än så nu. Men 24 500. Och sen skadade och så. Då snackar vi alltså, då är vi uppe i över 50 000 skadade. Och sen har du 1,1 miljoner displaced människor. Men fördömer du Hamas, Hisham? Det är det som är det. Fuck det. Du. 8 oktober. 7 oktober. Nej, fördömer. Ja, exakt. Det är ju där. Du vet vad, det är inte ens på min stream. Jag säger bara fuck det. Jag kommer aldrig fördöma Hamas. Kolla här. Du vet, jag har en rolig grej att visa dig. Jag måste in nu. Jag måste in och... Ja, okej. Jag ska in och lägga mig. Nej, det är lugnt. Jag vill bara säga så här snabbt, Simon. Ja. Jag ska göra en remake på Captain America-omslaget där Wahid slår du vet, för Captain America slår Hitler på käften på det här första omslaget. Ja, det vet jag. Ja, och nu byter jag ut den. Wahid slår Netanyahu på käften, så ser du Ulf Kristersson, Olaf Scholz,
Rishi Sunak, Joe Biden och alla de här som klädda som nazister. Eller klädda som kostymen, du vet som de är. Ja. Sen har de Davidstjärnan på armen, du vet binden. Och därefter så ser du Backe där nere och gör en sån här militärhälsning. Och då byter jag ut det mot Abu Obeida som är en Al-Qassam Brigade spokesperson. Han har en sån röd mask på sig, kefia, med så här. Ja, det är som han, vad heter hans värsta fiende, han Red Skull. Red Skull, ja. Och han gör det, och du tänker att han pekar mot publiken, det är som han gör. Fett, ja men det låter sjukt bra ut. Ja, så jag har en concept art här nu uppe på min stream, men du får se det sen istället. När det är klart. Ja, jag ser fram emot det. Okej, ha det bra Simon. Tack för att du gästade. Ha det gott. Ja, ingen fara. Ha det gott, hej. Hej, hej. Så. Ja, kan man gå vidare där. Får vi se sen om Ahmed kommer in. Då går vi vidare. Alltså, jo, det här. Jag fick det här av min tecknare, Fredrik Mattsson. Och då så har jag bytt ut den här, men det här är bara koncept. Och där ser vi Netanyahu och så ska vi byta ut den mot Davidstjärnan. Här ska det vara en IDF-soldat. Jag tänker här är Joe Biden kanske. Eller vi kan ta det här omslaget. Joe Biden, Ulf Kristersson kanske. Och sen det här är kanske Rishi Sunak. Olaf Scholz. Och vi behöver ju Emmanuel Macron. Bara lägga in honom någonstans här. Kanske det är han. Nej, vet du vad det här borde vara? Kanske det här borde vara Joe Biden. Ja. Joe Biden. Där har du... där kanske är Rishi Sunak. Ja, jag får se efter längderna på dem. Och sen kan man göra det så trovärdigt som möjligt. Och så ser vi att det står här Palestina. Palestine, menar jag. Och sen här kan vi ha Middle East istället för USA. Sabotage plans för Middle Eastern. Eller Middle East bara. Ja. Sen har vi, Abu Abeida. Det kommer bli så jävla coolt. Smashing through Wahid istället. Har han skrivit nej? Wahid came face to face with Netanyahu. Also, Wahid's young ally, Abu Abeida. 45 thrilling pages of Wahid, Sentinel of Our Shores, plus other great features. Marsh, issue 1. It's about Wahid. Och jag sa att det här kan vi inte ha. Utan vi kör samma tema, men byt ut färgerna mot de irakiska färgerna istället. Så Wahid gult då. Det kommer bli fett ju. Okej, då går vi vidare. Vad är det? Haiti, just det, jag började läsa lite om det. Haiti har mycket att berätta, märkte jag. Vad fan håller ni på med? Ah, ja, watchput, nej, vi kan se 4 timmar. Men vi kan se den här. Vad säger SVT då? EU öppnar för Ukraina som moldaviskt EU-medlemskap. Okej. Okay. En seger för hela Europa. Historiskt besked. Öppnar, men vad menar de med öppnar? Har de liksom gått igenom det då? Nej. Sjukt. Så man kan ta in Ukraina, men inte Turkiet. Jesus. Okej. På Facebook skriver Orban efter besked att det är ett dåligt beslut som Ungern inte vill delta i. Hans talesperson säger till nyhetsbyrån Reuters att Viktor Orban inte var i rummet när beslutet togs. EU meddelar samt att Georgia mottar kandidatstatus samt att förhandlingar med Bosnien kan komma att inledas när nödvändiga medlemskriterier möts. Ukraina ska få svensk vinterpaket för infrastruktur. Okej. Sveriges statsminister berättar hur Sverige kommer att stödja Ukraina framöver. Alltså om de inte får pengar. Om de inte får vapen. Tjänar Sverige på det då?
Ja, ah, gick ni igenom där nu? Владимир Владимирович, здравствуйте. Я студент и учусь в Санкт-Петербургском государственном университете. Хочу спросить, правда ли, что... Det här var idag det här hände. 6 timmar sedan. У вас много двойников. Det kom klippet ut i alla fall. И еще, как вы относитесь к тем опасностям, которые несет в нашу жизнь искусственный интеллект и нейросети? Спасибо. Гражданин из Санкт-Петербурга не представился. Да. Вот я смотрю, вы можете быть на меня похожи и говорите моим голосом. Но я подумал и решил, что похожим на себя и говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я. Вот так один из наших деятелей шутил когда-то. Вот. Но... Var det ett skämt, va? Похожим на себя и говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я. Вот так один из наших деятелей шутил когда-то. Вот. Но... Ja, vem då? Vem hade en AI-klon? Vad snackar han om? Ja, det var som Simon sa, det var verkligen... Jag tänkte så här, kanske jag som är korkad, men nu när man kollar tillbaka på det. But regarding the artificial intelligence, han gick direkt till allvar nu. By the way, it's my first double... Что касается искусственного интеллекта. Да, вот это мой первый двойник, кстати сказать. Okej, okay, så där försökte väl göra kanske en point om att ni som säger att jag har någon dubbelgångare hit och dit, där är min första dubbelgångare, som jag ser. Okej. Okay. It's Biden for TSU supply. En månad sen. 8 dagar sen. 8 månader sen. Nej, fuck. Det är ju asmycket. 3 timmars fence off missile attack amid Putin's marathon phone-in. Ukraine over its decision with regard to its European future during the EU summit. All eyes on Hungary's Orbán as EU to decide on Ukraine support. Nej, vi får kolla på mina kanaler istället. Ja, det här är sjukt. Kappos julen. Massor av inspiration. Till dig. Och till kidsen. Va? Yes. For decades, the path to German citizenship has been long, requiring competence in the language, years of residency, a clean criminal record, financial security, and a commitment to democracy, law and order. Applicants must also pass a multiple choice test to show their awareness of life in Germany. But now, in one of the 16 states, an additional requirement has been introduced in the aftermath of Hamas's attack on Israel in October. We have now decided that as part of the process, all applicants for naturalization must make a written declaration recognizing Germany's special responsibility for the State of Israel and recognizing the State of Israel's right to exist. Where her- Alltså, har verkligen rätt att existera? De har ju redan en judisk stat i Oblast. Kan man inte helt enkelt skicka dem dit? Finns ju en i Europa. Varför ska Mellanöstern få betala för vad europeer gjorde med judarna från Europa? Judar levde säkert i Palestina innan sionisterna kom. Och där kan jag fortsätta vara kvar där. Men det behöver inte finnas en stat som Israel vars syfte är att upprätthålla en apartheid och mörda ett helt folk. Och så ska man nu tvinga folk som kommer för att få en medborgarskap. Måste du skriva på att du stödjer Israels rätt att existera? Jag skulle stödja
som sagt, Palestina som namn, då det har varit det i flera tusen år. Och sen har du alla etniciteter som är välkomna där. Inte en jävla apartheidstat som sagt. Government in Magdeburg has led, so some people here in Berlin seem to want to follow. Prominent politicians on the left and on the right say existing rules don't go far enough. Several weeks ago, conservative leader Friedrich Merz suggested enshrining in law what his party colleagues in Saxony-Anhalt have done. And the federal interior Saxony-Anhalt have done. Minister Nancy Faeser appears to agree. One leading lawyer told me he believes this action is unconstitutional. Israel's right to existence is not a legal principle. It's a political principle that several German governments have adopted, but it's not written in the constitution. And also the directive from Sachsen-Anhalt didn't consider at all the rights and liberties of the people affected. Parliament is already debating whether to relax some of the rules regarding German citizenship to encourage more people to apply. But if the change regarding Israel is passed, then it may discourage others. Dominic Kane, Al Jazeera, Berlin. No. Fucked up. Gå emot deras konstitution. De är så jävla villiga att böja på så många av sina principer för att skydda en apartheidstat. Israel says Hamas still holds 137 hostages. Så roligt när deras bombningar har mördat 50 av Hamas gisslan. Ah, fan, jag får lugna mig lite. Jag kan chilla lite. Se när någon börjar käfta istället. Invasions, det var det vi skulle kolla på. Let's maximize this Christmas with Pepsi Max. Det är kör! Fattar du det? Det är kör! Ja, det var en av er som dör. Så jävla mycket reklam alltså. Jesus. Tråkigt. The Sub-Zero who attacks us, which is not... Ja, men vänta, nej. Bara... Okej, tack. Ja, snyggt. Nej. Så onödigt. Det var något nytt. Att de går från... Alltså man har ju sån här funktion i spelet där... Du kan låsa upp skins och så vidare. Lite små lekar. Men nu har man ju tagit såna översiktsperspektiv. Ja, innan var det first person. Ja, det var det som var invasions kanske då. Nej. Tecken är... Det är den här psykot. Vad är det för skillnad mot när ISIS pratar på det här sättet?
använder sig av Toran för att rättfärdiga folkmord. När man benämner palestinier som Amalek. Vilket innebär att de har carte blanche. License to kill. Allt som kan benämnas som Amalek. Så jävla galet. God gave us this. In the name of Zion. Zion, Zion, Zion. Number one, what you seem to be. Alltså Norman Finkenstein pippade Dershowitz. Så roligt. Ska vi se här. Is a place name in the Hebrew Bible, often used as a synonym for Jerusalem, as well as for the land of Israel as a whole. As well as for the land of Israel. Land of Israel. Jag måste skriva det här då. Ursäkta. Fortfarande lite som ni märker. Is the traditional Jewish name for an area of the southern Levant. Related biblical, religious and historical English terms. English terms. Ja, riktigt. Include the land of Canaan. Okej, de bestämmer det här nu då. The promised land, the holy land and the Palestine. Okej. Okay. It's usually considered to include Israel and the state of Palestine. Though some definitions also include parts of northwestern Jordan, other historical names for the region include Canaan, the Promised Land, the Holy Land. Okay. In the Hebrew Bible, which specific mentions in Genesis 15, Exodus 9 times elsewhere in the settled land is referred as from Dan to Beersheba. And three times it is, okay, from Dan to Beersheba, is a biblical phrase used 9 times in the Hebrew Bible to refer to the settled areas of the tribes of Israel between Dan in the north and Beersheba in the south. The term contributed to the position that was used by British. Okay. The term contributed to the position that was used by British politicians during negotiation of the British mandate for Saddam Hussein's Bibeln. Bara där ser vi hur fucking retarded det här var. Okej. Okay. Then all Israel from Dan to Beersheba. Okej, okay, det här är Judges 21. Memron. Mechon. Mamre. Där är jag. Det här är det mest kanon vi kan komma när det gäller Toran. Mamundis translation. Judges var det. Jag gillar det ordet judge. Okej, okay, och sen var det, vad sa vi nu? 21. And they gave Hebron unto Caleb as Moses had spoken, and he drove out thence the three sons of Anak. And all Israel from Dan to Beersheba, Hepha, Dan to Beersheba, Hebron, okej, vad är Hebron då? Hebron, Hebron names. Varför säger de, har det här någonting med Dan? Så Beersheba istället. Ja.
Okay, N. The great Ogo Sipta kommer att kalla Abrams over. Men det här är inte... Var ska det här vara ifrån? Okej, okay, och nästa då? What the fuck? Skämtar de med mig? Vad... Varför skulle det här... Varför stämmer det här då? Det är inte ens rätt quote. It's found the biblical verses. Israeli Palestinian Gabriel G. Tabarani. Vad fan är Gabriel G. Tabarani? Gabriel G. Gabriel G. Tabarani. Maserati. Ja. How Iran plans to fight America and dominate the Middle East. Israeli-Palestinian conflict. Jihad's new heartlands. Ja, känns som... Okej. Okay. Så varför quotar han det bibelcitatet helt fel? The land of Gilead came together as one. As Moses has spoken, and he drew out thence the three sons of Anak. From the land of Gilead came together as one and assembled. Nej, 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 det är jag som är dum. Nej, precis, det är därför jag är dum. Och sen ett var det. Det måste vara den här då. Nej, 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 så fortfarande är jag korkad. Så. Okej. Okay. Fuck, det var jag som var korkad. Så sånt händer ibland. Then all the children of Israel went out and the congregation was assembled as one man from Dan even to Beersheba, the land of Gilead unto the Lord of Mizpah. Ja, det vet vad, det makes sense. Det är ju samma. Okej, shit. Fuck, ibland ibland blir man för konspiratorisk, men man är bara slarvig. Det här är lärorikt för er och inte eller för mig. Samuel 3:20. Okej. Okay. Så vad är Dan to Beersheba? Dan is not okay. Dan Beersheba. Finns det här någonstans? Amalek. Okej, okay. Vad fan har gjort den här 12 tribes of Israel? Ashterot, Gad, Dan, Beersheba, vad fan är Beersheba då? Vad menar du då? Ja, oh, fuck, där är det. Okej. Okay. Oj, oh, shit. Kan man... Så, Jesus. Okej, okay. Dan to Beersheba, så här då. Okej. Okay. Det här är Filistia. Ska det här vara... Det här är ju... Här är Gaza. Dan to Beersheba. Okej. Okay. Så vad var det man sa om? Dan to Beersheba. And all Israel from Dan to Beersheba and from the land of Gilead, came together as one. Land of Gilead. Det här är Gilead. Är det man menar att det finns något som heter Gilead? Okej, okay, så därifrån kom folk. Och sen där till dit samlades folk. Okej. Came together as one and assembled before the Lord in Mizpah. Mizpah. Unto the Lord at Mizpah. En högtid. Vakttorn. Det nämns i den bibliska berättelsen om Jakob och Laban. Där en hög med sten markerar en överenskommelse mellan två människor med Gud som deras bevakande vittne. Mm. Så ett vakttorn.
unto the Lord at Mitzpah. Så de byggde någon punkt. Vakttorn som skulle förena dem då. Eller skulle någon tala ifrån det här tornet till folket. Okay. And the chiefs of all the people, even of all the tribes of Israel. Even of all the tribes of Israel. Ah, okay. So tribes of Israel betyder ju då tribes of Jacob. Han är väl en stor. Vem son var han nu? Är det Isak någonting? Såklart. Ja, men såklart det är. Jacob. Torah. Så jävla många karaktärer. Glömmer lätt. Jakob, också känd som Israel, var enligt första Mosebok i den hebreiska bibeln israeliternas anfader. Han var son till, ja, han var son till Isak och Rebecka samt gift med Lia och hennes syster Rakel. Så han var iraker då. Okej. Okay. Alltså det är ändå ganska nära. Det är ändå Abrahams barnbarn. Ja, man är inte någon jude från Bronx i alla fall. Okej. Okay. And all Israel from Dan to Beersheba recognized that Samuel was attested as a prophet of the Lord. And all Israel from Dan to Beersheba recognized that Samuel was attested as a prophet of the Lord. Och Samuel, var det hans barn? The Book of Samuel. Shmuel. Holy Shmuley. Samuel the prophet Shabbat. Ah, jag gillar inte de här sidorna. Jag vill egentligen gå in här och kolla om man kan. Jag vet vad, det spelar ingen roll. Här får jag det förenklat i alla fall. The Philistines, Eli the high priest, had assumed the leadership after Samson's death, the unbroken chain of oral law, beginning with Moses and continued through Joshua and Peter. Okay. Early years of Samuel. Of Elkanah's two wives, Hannah was childless. Silently, she suffered many humiliations at the hands of the more fortunate Peninnah, who did have children, once while in Shiloh. Okay. A son was born whom she named Samuel. Elkanah's two wives. Vem är Elkanah då? Det blir lite intressant. Tribe of Levi, who helped greatly in focusing the attention of the Jews on their spiritual center, as prescribed in the Torah. Okej, okay, och the Levites, de hjälpte ju Moses döda 3000 pers under hans tid. Okej. Varför gjorde jag det här igen? Land of Israel, vad det betydde. Okej, okay, så de pratar om the land of, alltså Hebrews då. Sen är ju frågan, om man gör DNA-test, kan man påvisa att man är hebré? Och kan jag påvisa att jag är babylonier? Ta något lättsamt. Det är ingen som vill debattera. Ever känns som så jävla tråkigt. Fan, Piers Morgan, han drar in såna gäster. Det är så jävla kul att se. Underhållande. Rise of the Ronin. Helvete vilka feta spel som kommer ut. Time marches to the beat of a drum. A fleeting moment can feel like a lifetime for those caught in its deadly rhythm. Så det är det snyggt.
inte. Så det är snyggt. Jag bara... Det går, sånt, går så långsamt ändå. Det, redan på 90-tal tänkte man, helvete, 2020 måste vara... Man kommer ju knappt kunna se skillnad mellan verklighet och fiction. Det gör man ju fortfarande. Däremot hade jag sett det här på 90-talet, då hade jag förmodligen sagt att shit, det ju... Jag kan knappt se skillnad. Det här var jävligt snyggt. Det är lite suddigt. Fan vad nice. Finns en bra serietidning som heter Ron... Oh, shit! What the fuck? I almost admire you. Still on these streets. Running uncutted. I'm just amazed. Doesn't get to you. Watch your ass out there, okay? I'm gonna be fine. They love me in Beverly Hills. Detective Foley, you ever read your own file? Shootouts, disturb the peace, a lot. Please tell me you didn't get arrested again. Twice, but I broke out. I'm going back to we put our lives on the line every day, and for what? Comes with the job if you're doing it right. Yeah, babe. Axel. Hittar man skådisen? Fan, undrar om han levde fortfarande. Nej, det är inte han. Nej, det är inte han. So how many people have you pissed off so far? I haven't pissed off anybody. Yeah, 50-50. Is it that high? Han är ju med, däremot. Ja, fuck, det är ju båda. Shit. Far. Wow. Hey, du vet vad gamla han har blivit. Fuck me, vad länge sedan. Vet du vad, varför behöver jag öppna en ny för det? Ah, okej. Okay. Kolla första trailern. Fuck me alltså. Sen har den. Mitzpa. Zion, ja det var så det började. Ja, jag tror alla kommer ge upp. Så fort det visar sig, verkligheten hinner fatta om att USA, Polen och deras största allies bara skiter i att ge dem det som behövs, så är det Ryssland som ställer alla krav. Tror det eller ej. A man who claims to be on vacation, you look a lot like you're on a stakeout. Stakeout? No. I'm picnicking. This is like a picnic area. I have to ask you some questions about Michael Tandino.
never been to a cell that had a phone in it. Can I stay for a while? Because I ordered some pizza. We have 6 witnesses that say you broke in and started tearing up the place, then jumped out the window. Fan, de här trailerna är inte, alltså, det är daterat. Det går inte att uppskatta det på samma sätt. Vissa trailers klarar sig, är odödliga. Men vissa är inte det. Det här var en av dem. Jesus, det är ett snusfest. Jag har redan sett det där. Zelensky confronts Viktor Orbán. Sin corner his Hungarian camp. Okay. Ya online con el presidente electo que básicamente espera lo mejor y que agradece el apoyo que ha tenido el presidente electo con la posición de Ucrania frente a la invasión rusa. Chicas, pudimos obtener la palabra de Zelensky. Te cuento. Sí. Går där militärklädd. Trots att han inte är på fält en enda dag i sitt liv. Han är sån psycho. Anarkokapitalist. Señor primer ministro, don Viktor Orbán. Jag kan inte få höra lite noggrannare på vad de säger. Oh. Okej. Okay. I mean... Black Myth Wukong, det är väl Kinas storsatsning. Eller det är vad jag har fått uppfattningen av. Okej. Okay. Their minds yearn to ascend. Yet fame still holds sway. Their glory fades through time in tombs. Jag kan inte se på cinematics, ärligt talat. Always suffering. And why do the bad folks always win? Because goodness without teeth punishes not. It only foments evil. Cleanse the world with blood. And grow lotuses in it. Helvete, de går all in. Typ en Castlevania, God of War. That is your destiny. I, the keeper of the new west, welcome the destined one. The destined one who doesn't even know what he's destined for? Old rascals, they surely know how to name. Tell me, is my kind destined for extermination? You're driven by glory, not destiny. So this is the face of the destined one. It will fit me just as well. Bathed in blood, yet preaching peace. Oh, you immortals, pray enlighten me. What justifies your superiority? Så jävligt styggt ut alltså. Sen får jag tror gameplay också 3 månader sedan är amazing. Empire of the Ants, vad är det här?
Spel kan vara jävligt coola. Sånt här är jävligt trevligt. Vad har gjort det här då? Ja. Ja, det här var väl ändå ett snyggt spel. Jaha, eller var det inte ens dem? Jo. Fast jag spelar inte så mycket nu för tiden. Men jag får mig att folk pratar gott om det. Finns det mer att se då? Ja, det är länge sedan. Tecken, alltså jag gillar verkligen tecken. Det är Mortal Kombat. Allt annat kan faktiskt dra. Resistance is calling. Does the West want Ukraine to win or just not to lose? Today is it 23rd? Okej. Okay. Knives only. Aha. Glow in the dark. Ja, det här kan vara coolt att se va. Det här var ju en av de. Det här var nog den farligaste filmen att göra. Eller en av de farligaste någonsin. Om inte det farligaste. Spela in under vatten. An American nuclear submarine went down. Your company has authorized the Navy's use of this facility for a rescue. My people are not qualified for this. We're oil workers. Lieutenant Coffin will transfer it down to you with a SEAL team. You'll do absolutely nothing without direct orders from me. There is something down there. Something not us. Not human. Ed Harris. Vet vad hon heter. You have to trust me. It was the most beautiful thing I've ever seen. We all see what we want to see. He sees hate and fear. You have to look with better eyes than that. Michael Biehn är skurken den här för mig. Länge sedan jag såg den. Every Council Resolution. Mm-hmm. Eli Hassel Resolution Uyghur Person. Ja, den här vill jag faktiskt se, men pallar jag det nu idag? Nej. Ultraman, nej. Vad gammal. Gammal. Taxi Life. Ja, det här kan vara... Ja, men det är gammalt. Fuck me. Just det, vad var det här med avatarspel?
Var det här bra? No peace until they are achieved. Okay. Mm-hmm. Peace will be possible after denazification, demilitarization, and a neutral status of Ukraine. Something has repeated since Russia invaded Ukraine in February 2022. Russia alleges that Ukraine's government is heavily influenced by radical nationalist and neo-Nazi groups. Ja, det är precis som Israel säger, Hamas, Hamas. Putin has also consistently demanded that Ukraine remain neutral and not join the NATO military alliance. Mm-hmm. Jag har satt och funderat på den här, alltså den här streamen. Jag kände att den går lite långsamt. Jag tror att jag hade kunnat göra mer om jag inte kände mig hämmad av censuren som finns på Twitch. Så jag funderar på om jag ska gå över till Kick. Då hade jag kunnat gå igenom klipp efter klipp efter klipp. Saker jag sett på Twitter. Ja, jag tror det hade varit kanske bättre format för mig. Jag har ju redan ett Kick-konto. Sen fick jag råd att jag borde fortsätta med TikTok. Det är ändå det lättaste sättet att kunna få följare. Och sen kunna ha en större plattform. Då kan man, kanske man kan få till lite större debatter. För nu kan de skylla på att man inte har så många följare. Då gör man sig bakom det. Så då får man väl kanske göra något åt det. Utan att sälja ut sig som någon horunge. Okay, speaking to reports on Thursday, Putin said Ukraine had lost some of its best. That's what fuck it. Nu kom det här. Raised in captivity. They took fuck off food. Tua. Well, you certainly made an impression. You filthy bluehead. Neither are ever really confronted in a physical sense, and their fates effectively remain undetermined as of the end of the state of green. Frontiers of Pandora's world certainly feels alive as well, with flowers that bashfully withdraw their stems as you pass by, and pods that spit their seeds when you approach as though you just surprise them with a particularly hilarious joke. Because this vibrant ecosystem is so full of life, there's naturally a great deal that can be harvested and killed in order to gather the resources required to prepare stat-boosting meals and craft mods for your Na'vi weapons and clothing. Oh, it's wicked. The viper wolves that regularly disrupted my morning jungle jogs. But one look at the hunter's guide in the pause menu. Men varför skulle jag vilja spela det här spelet framför alla andra såna här survival-spel? On the other hand, if you use a machine gun, the Far Cry. Spoiled. Frontiers of the awesome sense of speed here that it conjures up in the films. Ska du flyga? Supremely useful for wiping out smaller RDA installations from above. Så det blir, det, du vet, den går åt alla håll som ett spel. Så känner jag att det blir det är en skill points i ett skill tree. Man fördelar det allt åt alla håll. Det blir halvdant på alla sätt. Om det hade varit här utforska, men jag tycker inte det ser så speciellt snyggt ut heller. Guard every RDA installation you're tasked with taking down. So it's just as well you have both primitive. Känns som vilket spel som helst. Filmen var ju ändå toppkvalitet när vi pratar om effekter. Och då när man gör ett spel på det, då känner jag att man har mycket att leva upp till. Istället blev det bara något halvdant. Så Games 2024. Tre veckor sen, månad sen. Ja, det såg ju. January 2024 might just look at the list, but for video game releases, there's a lot going on.
Any fighting game has Quantum Day. Vad är det här nu då? Part 2 Introducing No Return. Är det på tvåan då? Random encounters in a mode called No Return. It's a roguelike with a ton of characters from the game that you've never got to play as before, each with their own feel, gunplay, and abilities, and some locations new and old. From Ellie to Dina, Tommy, Joel, Manny, and more, you get to pick and then run through a series of locations and outfit your characters with weapons and items that you've upgraded or found along the way. Locations can have their own hazards, and many of them have their own unique modifiers that change different things within the game world. For example, we've seen one that seems to turn the enemies invisible. Every run is a new roll of the dice. You get to pick your rewards, deck out your character, and keep unlocking character skins and goodies to jazz up everything. Now, The Last of Us 2 Remastered does add some options graphically, especially to a game that already looked really good. We're talking native 4K output in fidelity mode, 1440p in performance. It's got VRR now, even texture resolution supposedly that's boosted up a great deal from the original level of detail. Select the multiple one for PC. Nej, inte än i alla fall. Nej, okej. Kanske... Fast gjorde man det med ettan då? Ja, men det gjorde man. Ja, okej. Ja, precis. Ettan. Men då kanske tvåan kommer, för det vill jag faktiskt ha. Nu valde jag ingen PlayStation, så då får man ju distances or stretch further, shadows animations, as well as some neck deep in crazy jobs with each having their own distinct alltså... instead of dice to drive home that Yo Javier Gerardo Milei, juro por Dios y por la patria, sobre estos santos evangelios, desempeñar con lealtad y patriotismo el cargo de presidente de la Nación Argentina y observar y hacer observar fielmente en lo que de mí depende la Constitución de la Nación Argentina. Sí, juro. Si un país carece de reputación, como lamentablemente es el caso de Argentina, los empresarios no invertirán hasta que vean el ajuste fiscal haciendo que el mismo sea recesivo. En tercer lugar, y no por ello menos importante, para hacer gradualismo es necesario que haya financiamiento. Y lamentablemente, tengo que decírselos de nuevo, no hay plata. Por ende, la conclusión es que no hay alternativa al ajuste y no hay alternativa al shock. Naturalmente, eso impactará de modo negativo sobre el nivel de actividad, el empleo, los salarios reales, la cantidad de pobres e indigente. No buscamos ni deseamos las duras decisiones que habrá que tomar en las próximas semanas, pero lamentablemente no nos han dejado opción. Sin embargo, nuestro compromiso con los argentinos es inalterable. Vamos a tomar todas las decisiones necesarias para arreglar el problema que causaron 100 años de despilfarro de la clase política, aun cuando al principio sea duro. Por lo tanto... Väldigt så här målande beskrivningar, men konkret, vad är det du ska göra? Du säger det finns inga pengar. Och du... och det kommer inte hända så mycket förrän det sker en justering nu. Vad fan sa han? Is the problem caused by?
Okay, therefore the conclusion is that there is no other alternative to adjustment and there is no other alternative shock. Naturally, this will have a negative impact on level activity. Okay, we're going to make all the necessary decisions to fix the problem caused by 100 years of waste by the political class, even if it is going to be hard at first. Therefore, following such a situation, there can be no doubt that the only possible option is an adjustment, an orderly adjustment that comes down with its full weight on the state and not on the ordenado y que caiga con toda su fuerza sobre el Estado y no sobre el sector privado. Det låter ju bra, om det nu stämmer. Man ska gå på överklassen. Att det ska, men vad ska han göra? Jag för mig att han ville liksom avveckla all skatt i princip. Men jag kanske har gått på propaganda. Okej, okay, så so I'm replacing the peso with the US dollar. Varför skulle det vara bättre? Det är också en fallande valuta. He's also promised to dismantle the central bank to stop excessive money printing, which is argued behind the country's soaring inflation. Nu är det från fucking Sky News. Jag tar min information ifrån. Kan inte jag få höra exempel när ni ska bara skriva era tolkningar? We are tripping to Gaza. Oh shit. This is trailer. Mm-hmm. Let Norm cook. Det är sjukt. Fan gör du? Vad händer så? Weird. Andra gången. Alltså fucka med min dator. Och nu när man call it out så funkar det. Then cleanser Palestine to historian professor Ilan Pape. Fan, kanske skulle bara tagit ett klipp och sen gått igenom hela det klippet. Men jag vet inte, jag ville bara improvisera idag. Nej. Leon Ruskopi. Christian Harvard president is racist. Ja, är det Olivia Wilde som spelar nya Goza? Okej, kul. Discover the range of Twinings teas. Twinings, feeling good, tasting great. This is Wheelie William. Jesus. How you doing there? F. Nice, nice face. Wheelie, is that you? You guys hear something terrible? Men vad är det för spel? Okej. Okay. Skitsamma. No Russian scene in Verdansk stadium. Mhm.
Vad är det här då? Nej. Bodycam. Jo, fuck. Var det inte det? Nej, det var det vi kollade på in. Oh, shit, det är det. Kommer ju inte. Ahmed! You son of a bitch! Jag bara ska. Det är lugnt. Ja, unrecord. Det är inte samma då. Det ser ju mycket snyggare ut. Men det är inte samma spel. Nej. Är spelet dött eller? Ja. Final game looks like real life. Ja, eller hur? Vad händer med det liksom? Halo geng, jadi bagi kalian semua yang mau berdonasi untuk Palestina, kalian finns en annan. Jag ska bara köra. Israel or Palestine? Of course Israel. Love you. In your dream. Perfect. I remember. Okay, lite. Och med TV Israel. Mm, två år sedan. Den har vi sett. Sen här då. Kom Israel. Var det bra? Israel. Israel. Look at me, Bota. Look at me, Bota. I'm Kamehameha you. Nej, jag fattar ingenting. Jag förstod att han gjorde force choke, men... Okej. Okay. You have the schedule for Hamas! Go, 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 Hamas it! You know, you have schedule, other? Huh? Yeah. When, come on! Wait, no! No! Look in the telegram! Now, yes. Oh. Tuh, lu cek ya besok ya, besok nih, besok. Okej, okay, varför kommer jag nu på språk som jag inte förstår? Varför jag tryckte på en... Oh. Fast, ja, men jag blev ändå, ja, okej. Obegränsad underhållning. I Show Speed är ju fucking underbar. Jag borde kanske också streama nästa gång på och med TV. Men det är så svårt att få kontakt med israeler.
De ser att man inte är, att man ser ut att vara från Mellanöstern, och då skippar de gärna. Hey, look, am I cute? Yeah, you're what? Pretty cute. Hey, how old are y'all? I'm 16. Pretty ugly. You're 16? Yes. Hey, is anybody in there 18? No. Men, do elephant. Oh, really? Hey, what about this? Free Palestine. Free Palestine. Yeah. You're mad. Free Palestine, buddy. The fuck? Hey, look, why that girl in the right saying? What is that girl in the right saying? What is she saying? You are so ugly. Oh, really? And put. Really? I'm ugly. I'm ugly? Put. What? You ugly. Go and left. Free Palestine! Jesus. I do not understand, man. Israel for the first start off. Hey, Speed, don't even do. Hey, what? What's up, Speed? Hey, what's good, bro? But look, bro, I gotta ask you a simple question, bro. Yeah. How old are you? What you ask me? How old are you? 18, 19. And where are you from? Yeah, from Israel. You're from Israel. What part of Israel are you from? Ashdod, you know Ashdod? Where? Ashdod, you know? Ashdod. Yo, English. It's English, you fucking motherfucker. No, what is the city you're from in Israel? In English. Ashdod! In English! This is the name! Yo, bro. Not in fucking Hebrew. In English. What is that in... You know what? Free Palestine, motherfucker! Free Palestine! Take that! Free Palestine? Yeah? You know what's the word? Yes, you know what's the word? What? You know what's the word? Huh? What's the word? You know what's the word? What? Fucking black... You told me free Palestine? You fucking have no rights! Are you serious, bro? Like, deadass. Nah, bro, that's funny, bro. Yeah, bro. That's funny? That's funny! Free Palestine! It's funny, bro. You gotta say racist jokes, dog. They're fucking mad, racist. Yeah, bro, anything that shit really funny, bro. That's crazy, dog. That shit is not funny, bro. Shut up! Speed? Hey, look, though, how old are you, though? I'm 16. How old is she? She? Yeah. She's 17. She's 17? Say hi, Mayan. Hey, Mayan. Hey! Hey, Hey, look, though. Hold on, wait. Are you actually 17? Yes. Hey, if you grab me off the table, what would you grab me? Like, be honest. Like real shit. 10. A 10? Yes. No, not the 6. No, not the... Not chill. I'm talking about the 17-year-old. Where are you? 10. I'm a... You look good. I look good? Hey, damn. Yeah. Damn, you feel me? Okay. Hey, I'm sorry. You said what? You have... Say it again. You have Instagram?
Yeah, hey, what's up with the girl so I can text you or something, you know what I'm saying? Not you, though. Not you. Ah. Her, yeah, yeah. 17. Okay. Yeah, what's her Instagram? I'm 72. You said what? I'm 72. No, you're 16? Bro, you just, like, you can't be lying like that. You're 16. Okay, yeah. You're 16. Okay. Hey, little. Oh, that's her Instagram right there? No. I won't give you my Instagram. I have my Instagram too. Ben! Third time! I'm not fucking playing with you! Stop acting like Ben before I really get on your ass, bro. It's the third time! I'm not fucking playing with you! You're not what? Ben! You're not Ben! That's little Ben. Bro, yo, you think I'm playing, bro? Hey, Ben! Hi right now, y'all. Yep. Yo, what's good? How are you? I'm doing good. What you eating on? Hey, Bamba. Part of that much fruit. Hey, what? I said what you eating going. What you're eating with. Hey, what's your snack? You're a YouTuber? Huh? You're a YouTuber? No, I'm a P-star. You know Maya Khalifa? Maya Khalifa? Yeah, me, Maya Khalifa. I see. Yeah. Close the cap. What? Close, aim in cap. Man, bro. Get your ass on, bro. Fuck, det räcker nu. Jag känner att jag behöver gå och lägga mig. Ja, tack för att ni var med här och spenderade en torsdag med mig. Torsdagskväll. Och så önskar jag er en trevlig helg. Tack så mycket. Lämna gärna en follow om ni inte gjort det. Adios muchachos.